Agnes, 19, blev till slut 20, yeah. Och det betyder SM-guld första gången någonsin. Du har varit med ett tag, och hur spontana känslan när domaren blåste av matchen där? Nej, men det var ren glädje. Det var helt otroligt. Så skönt att äntligen liksom bli vårt. Om du tar oss igenom matchen då, det är en match, ett ställningskrig. De går ganska högt på er och liksom stressar er. Men ni lyckas reda ut det, och det känns som att i sista kvarten så går ni ifrån och vinner rättvist. Mm. Ja, nej, men så är det väl. De trycker högt på oss, och det är en jämn match nästan hela tiden. Det är ju det som du säger, att vi trycker ifrån i slutet, och det känns så skönt att vi kan göra det och verkligen spela det så vi vill spela. Mm. Och få in de här sista målen. Mm. Matilda Sandler får en straff och missar den. Och sen så kniper hon hörnan efter och sätter den i nättaket. Spontana känslor där när ni gör 4-3. Nej, men på ett sätt, det kändes nästan som att den skulle komma där. För Matilda var så jäkla sugen, och hon sa att jag tar den direkt. Liksom. Så det var otroligt skönt att den sattes. Och sen när Ida gör 5-3 då, kändes det då? Ja, men alltså det var ju... Man skulle inte säga att det var klart, men det var ju sån lättnad att det verkligen släppte där. Och när sista minuterna där innan domaren blåser av, det är ju i princip klart med någon minut kvar. Vad gick känslorna i huvudet då? Nej, men alltså jag vet inte vad jag tänkte riktigt, men det var ju bara... Liksom, glädjen kom ju minuter innan domaren blåste av, så ja, det var härligt. Och du då, som kapten och får vinna det här, det blir en guldkapten, Agnes Öger, ja. Hur känns det? Nej, men alltså det är ju ingenting utan laget, så är det ju. Vi är ju så jävla många som kämpar och bara... Ja, men kör på, och vi ställer verkligen upp för varandra och kämpar för varandra. Så. Om du får beskriva då, från när ni tog steget upp till elitserien, det är inte så många år sedan, och nu står ni här och har vunnit alla matcher den här säsongen. Vad är det som gör att ni är så bra? Nej, men det är väl allt engagemang och vilja och mycket många pusselbitar som verkligen sätter sig. Mm. Ett härligt gäng som kommer fira på bussen på vägen hem nu. Jajamän, det är det. Ser vi fram emot. Grattis. Tack så mycket. Ja, Christer, äntligen ett ord. Om du får beskriva det här SM-guldet med försök då, ett ord, vad blir det ordet? Glädje. Och du, den här glädjen, 19 raka segrar, blev 20 till slut. Beskriv känslan när domaren blåser av. Ja, men den är rätt så obeskrivlig faktiskt. Man blir ju på något sätt lite lättad att fan det gick. Häftigt. Och samtidigt så blir man ju också lite rörd av det här, vilken härlig prestation tjejerna har gjort under säsongen. Om du får tänka tillbaka på den lite kort, den här säsongen ni har gjort nu då, förutom inte bara idag utan hela säsongen, hur går tankarna då? Ja, men jag måste ju säga som så att det är ju lite att vi har inte missat något i år. Vi har varit seriösa i allt vi har gjort, allt ifrån försäsongsträning, mental träning, mat, sova, ja, allt vad som finns. Vi gör ju till och med finalen förra helgen också, när vi käkar och träffat på hotellet och såna här grejer. Så att vi har förberett oss enormt för det här, så att det är kul att det gick. Jag tänkte på just komma in på den frågan, jag pratade ju lite med er igår, och ni sa det att ni har redan kört den här finaldagen en gång, ni har gått den här promenaden, ni har ätit era mål, frukost och sådär. Berätta lite mer om det. Ja, men det var ju så här att när det blev flyttat så bestämde vi att vi ska göra något, så vi har gjort det en gång. Så alla känner sig trygga när vi väl är i Uppsala. Så därför så skapar vi ju det sättet vi hade tänkt och de hålltiderna som var då. Och då hittade vi vissa saker att det här vill vi nog justera till vi kommer till Uppsala och lite sådär. Så att, men det var bra att göra det. Så det var inga frågetecken idag när vi skulle göra det. Nu matchen i sig då, de går upp ganska högt. Det är någonting som ni kanske visste om innan. Och det står och väger. Och ni har ledning hela tiden, men de kvitterar och sådär. Vad sa du i paus som gjorde att ni sista kvarten då kontrollerade den här matchen? Ja, men det som vi alltid har sagt, att vi är bäst i Sverige på andra halvlekar. Och det går vi ut och visar idag också. Tjejerna känner ändå det här att när de gör 3-3 så vet vi ändå att nej, vi kan det här och vi är duktiga på att vara bra i andra halvlekar. Så what? Vi gör det förr eller senare, och det gör de. Mm. Och Matilda Sander missar straff, sen kliver hon fram i ringen där och bestämt säger att den här tar jag, och skickar hon upp den i nättaket till 4-3. Hur viktigt tror du det målet var för fortsättningen? Ja, men det var otroligt viktigt. Där hade vi fått det jobbigt om vi hade... Ja, om vi inte hade fått det målet, utan att vi hade levt med den där uppgiften att fan, vi måste göra ett till och vi har bränt två straffar. Den hade varit jobbigare. Och sen Rida Fima 5-3, vad går i tankarna då? Kan du pusta ut då?
Ja, men jag resonerar lite så att det där var ett typiskt Ida-mål. Det är ungefär samma sätt som hon får årets mål. Och då kände jag väl att nu vill det mycket till att de ska orka lyfta sig VSK där. Och, nej, men då kände jag väl att nu är vi nog i hamn. Hur härlig blir den här bussresan hem nu? Ja, men antagligen kommer den bli hur häftig som helst och antagligen för kort. Du, tack för idag och stort grattis. Ja, tack så mycket.